Äntligen måndag och det är så mycket vi ska fylla dagens program med att jag inte ens tänker försöka nämna allting. Ni får helt enkelt kolla. Varmt välkomna till Börslunch. Det är den 6 oktober. Ni ser, vi har två sensationella gäster bredvid oss. John Skogman, Anna Svan, att upp respektive börsens finest. Bitcoin all time high under helgen igen. Inte riktigt, men ändå näraliggande. Det är inte ädelmetallsfokus, får man säga. Precis, Bitcoin klassas väl som en råvara. Det var ju lite svårt att hitta liksom en egen kategori för krypto, så råvaror. Nej, men det är väl, jag tror att Bitcoin kanske mer och mer lämnar liksom korrelationen till tech och kanske faktiskt börjar klassas som en typ av reservvalutastatus, fast ändå inte. Jag tror ju inte riktigt på det där. Jag är fortfarande väldigt positivt inställd till krypto. På lång sikt tror jag absolut att det finns en roll för Bitcoin att spela. Så jag tror att det där är nog snarare liksom lite draghjälp från guldpriset som också går väldigt, väldigt starkt. Och det ska vi snacka mer om snabbt. Jan, du är inte bara poddare och tradingprofil, du är Tesla-förare också. Ja, förare. Alla med Kimi Räikkönen. Ny modell på gång. Aktien går väl rätt starkt också. Reflektion, om du har. Ja, det är ju en av världens svajigaste aktier, både upp och ner, så att det är svårt att kommentera exakt hur den rör sig. Men alla andra biltillverkare går ju dåligt och jag tror man inte ska sätta Tesla i samma kategori som de andra biltillverkarna. Och sen är det ju, ja men titta här hemma på till exempel Mekonomen har ju haft det otroligt tufft. De är ju liksom också inom den här sektorn där man går mer från bort mot fossildrivna bilar till elbilar. Och som Tesla-förare kan jag säga att jag har inte varit på verkstaden en enda gång de senaste 5 åren med min elbil. Så att, jag tror det är tufft för andra traditionella fordonstillverkare. Det var inte för att de stängde ner Tesla-verkstäderna på grund av att de inte var med i facket. Det gjorde inte så mycket. Aston Martin faller också 8% idag. En till vinstvarning i sektorn kan vi nämna på Londonbörsen. Sen har det hänt mer, eller hur? Intellego faller också, följer rejält i fredags 24% efter att en för oss tidigare okänd norsk finanstwittrare kablat ut en analys. Rätt läsvärd i och för sig skulle jag säga. I lördags aviserade bolaget en ganska stor order, 22 miljoner euro. Jag tror att det skulle vara en av de större dosimeterorderna i europeisk historia. Men marknaden tog inte så positiva intryck av den. Aktien är ner 8-10%. Reflektion där? Ja, men det här är väl 2025 års Fingerprint kan man säga. Det är 2 läger. Vi har väl liksom Twittergänget i ett läger och så har vi några blankare och journalister i ett annat läger. Och just med att de kommer den här orden under en lördag har ju liksom dragit igång spekulationer på att det kan vara fake eller hur riktig orden är på riktigt. Och det är, så här, det är väldigt hård ton kring Intellego just nu på X. Mm. Ska man lita på i det här? Jag tycker det är svårt. Jag tycker det är kul att läsa Avanzas forum när det kommer till såna här aktier. Och alla var ju övertygade om att aktien skulle upp massor idag, men sen så blir det inte så och jag vet inte. Nej, jag tror bolaget gjorde ett misstag som släppte den här ordern eller pressreleasen på en lördag. Att det ökade liksom chansen för att det här är inte ett bolag som alla andra, utan att det istället ökade misstron mot bolaget. Hade den här ordern kommit under dagen eller på morgonen eller dag så tror jag att det hade varit en helt annan kursrörelse. Men som sagt, aktien kan ju röra sig 10-20% på bara några minuter, så att det här är ju, ja men nätmäklarna är glada och OMX är glada. Så ja, väldigt mycket spännande. Det är inte slut snackat om det här nu. Och vi har inte slut på vår lista på intressanta bolag att snacka om. Men 2 geopolitiska nyheter. En är rusning i Japan. Nikkei-index upp 4,8% när vi drack vårt morgonkaffe. Det här efter att Sanae Takaishi går mot att bli landets första kvinnliga premiärminister. Apropå statliga finansrestriktioner i Frankrike har premiärministern avgått. Det har skapat börsras i Paris och franska banker handlas ner
reflektioner kring detta? Ja, nej men det är väl kul att se att vi har lite rotation på premiärministerpositionerna. Var tredje vecka i Frankrike. Ja, nej, men det är ju lite oroligt. Jag var i Paris för ett par veckor sedan och det skulle egentligen varit en nedstängning då, så jag var lite osäker på om jag skulle kunna åka dit eller inte. Men de flyttade på det, så jag tror att det sker nu istället. Sen får vi väl se nu med tanke på att han faktiskt avgick. Men det är ganska stökigt och vi får väl se liksom hur det ser ut framöver. Innan vi går vidare till nästa punkt tänker jag att du ska få uttala då den franska premiärministerns namn också där. Sébastien Lecornu uttalas det. Vill du säga något om den japanska rusningen? Nej, men det är väl liksom lite tradition i Japan att man ska byta ut premiärministern relativt ofta. Det är väl egentligen här när det var Abenomics som var en hit och som satt länge på tronen i Japan där. Men övrigt så tycker jag att det droppar av lite premiärministrar nu som då där. Frankrike är ju intressant ur ett Anna Svan-perspektiv också, eftersom det handlar väldigt mycket om skuldsättning. Skuld leder till guld och ädelmetaller i någon bemärkelse. Vi ska återkomma till det strax. Men jag vill beta av Verisure också. Vi fick en teknisk kurs väl. Ja, det var väl uppgifter till Bloomberg som sa att den skulle landa på 13,25. Det är inte helt 100 som jag förstått det. Men inte helt i topp i spannet i alla fall. Någon reflektion? Ja, det här är ju en aktie som jag tycker alla som tittar på det här programmet ska teckna. Och jag har tecknat jättemycket. Min mäklare på de här finbankerna mässade mig och sa att den här tycker jag vi ska ta i. Och då sa jag, men då tecknar jag för 100 miljoner. Och då sa jag, vi kanske ska nöja oss med 10. Jag har tecknat väldigt mycket i den här aktien och jag tror att de har ju grönskog, ett stort bolag. Det kan inte bli en dålig affär att teckna sälj här. Å andra sidan kommer du inte få jättemycket aktier. Vi har ju sett i andra nynoteringar hur otroligt lite aktier småspararna kan få. Så att man ska inte ha några större förhoppningar på att få aktier. Men för mig är du intresserad, lägg 1 minut på att teckna den här aktien och du kanske tjänar liksom, allt från 200 till 800 kronor. Men betyder det att jag ska teckna och sen sälja liksom på onsdag när den handlas? Ja, du får sälja när du vill. Men det är ju, titta på Noba, den fortsatte bara upp där flera dagar och då fick man fick 15 aktier i princip i den. Så att du kommer få väldigt, väldigt lite aktier. Men för den lilla tid man behöver lägga ner så är det värt att teckna den. Mm. Och teckna på flera depåer. Jag vet att mäklarna inte gillar att man säger det, men använd det tricket. Vi går tillbaka till guld och ädelmetaller en stund. Vi har lite fler bolag också i vår tårta, vår börslunchtårta. Vi har en bild på guld och silver på rekordnivåer, men alla har inte riktigt tänkt med. Det är lite svårt att se kanske vad vi kollar på, så du kan väl guida oss, Anna. Ja, nej, men precis. Så det här är, den tjocka vita linjen är ju vårt vårt ädelmetallsindex och sen så ser du guld och silver men även palladium och platinum. Och palladium har ju haft det är ganska tufft ganska länge egentligen sen det pikade runt pandemin och det var egentligen vi hade en ganska stark uppgång från 2016 upp till 2022, eller strax innan det. Och det var egentligen när man slutade sälja bilar för att ingen faktiskt fick gå ut i Kina som priset till slut började falla och har liksom inte riktigt återhämtat sig. Nu har det börjat vända upp lite igen. Men jag tror att det är nog snarare liksom för att vi ser att guld och silver har gått så starkt. Platina däremot har en liten annan historia för att nu har man kunnat byta ut. För att historiskt sett så har ju platina använts som katalysator i dieselmotorer och palladium som katalysator i bensinmotorer. Men nu har man kunnat byta ut de här 1 mot 1 i bensinmotorer vilket gör att efterfrågan på platina ökar medan efterfrågan på palladium fortsätter att falla. Då. Så jag tror att rent tekniskt så tycker jag att palladium ser intressant ut så jag är långt palladium. Men rent fundamentalt så är platina ett mycket bättre case. Och det är också det som vi kan se att platina har faktiskt gått mycket starkare än palladium senaste åren. Kan man köpa de här i enskilda ETFer respektive råvara? Jag handlar i terminer. Så jag tittar inte så mycket på ETFer. Men jo, det går. Och det kan man göra hos båda nätmäklarna. Kan man göra det så enkelt? Man har missat guldtåget. Kan man liksom hoppas att det här ska bli en liknande resa? Eller är det för primitivt? Det är nog ganska primitivt. Men jag tror ju generellt att
det finns fortsatt uppsida på guldpriset om man nu vill hoppa på där. Och jag är inte ensam om det. Vi ska prata lite mer om det kanske. Men man har ju bestämt sig för att nu justera 60-40-portföljen till 60-20-20. Vilket innebär att 60% aktier, 20% obligationer och sen så 20% guld. Och det här är ju en ganska stor nyhet och den kommer ungefär samtidigt som för första gången någonsin så har centralbanker mer guld i sina reserver än US Treasury. Så jag tänker att det sänder också en ganska stark signal om vart förtroendet för den amerikanska dollarn är rent globalt. Jag vill stanna här. Apropå Platinum så vill jag nämna att jag har en dieselmotor och den har precis varit på verkstaden, kostar skjortan. Så grattis till elbilsköparen. Har du någon ädelmetallsreflektion du som är trader? Är det något för det? Nej, men då och då är det ju alltid något som har pikat och då måste man ha någon som förklarar vad det har gått upp. Men jag kan tänka mig en grej som det pratas för lite om, kan jag tycka, det är ju att Trump har ju alltid velat få ner den amerikanska dollarn, så att jag tror absolut inte han har några problem med att folk köper guld och att dollarn del minskar och att dollarn på så sätt sjunker i värde, och det gynnar amerikanska exportbolag och USAs ekonomi där. Så att det känns som att det spelar ut väl efter hans, om man har någon strategi, men som han vill i alla fall. Men det bästa stället att kanske ligga i, nu pratar jag lite egen bok här, men bästa stället att ligga i om man tror att dollarn ska ner är ju råvaror. Och vi verkligen börjat se det nu. Så att men guldet är väl kanske bästa proxyn på just kort dollar-traden. Om inte den här bilden som John skickade på sms alldeles nyss, en ETF som han grävt upp. Det är svenska aktier, men det är svenska aktier inklusive Spotify och det är svenska aktier sett ifrån en dollarinvesterares perspektiv, eller hur? Då är den upp 30% i år. Ja, men det här är den iShares ETFen då, som handlas i USA och om amerikaner då vill ha exponering mot Sverige. Och det är lätt att bli så enormt deppad över vår svenska börs att den inte rör sig. Men är man en utlänning eller tittar på Sverige utifrån så går det faktiskt väldigt bra för Sverige. Dels att vår krona har stigit i värde och för att, visserligen, Spotify, Klarna är noterade i USA. Det får väl svenska Nasdaq-chefen ta på sig. Men Sverige som land presterar bra bolag. Den där ETFen var upp 29% i år. Det innehåller då Spotify och svenska banker har gått bra och kronan går bra. Så att, jag tycker inte man ska deppa ihop bara för att svenska bolag som det känns inte har rört sig så mycket i år. Tycker du att man hellre ska köpa den här typen av ETF kontra att, som vi brukar göra, bara köpa en vanlig Sverigefond? För att få lite mer exponering mot bra svenska bolag. Sverigefonder har ju helt missat de här liksom Klarna och Spotify. Men den här dollareffekten som man ser på den där, att liksom dollarn har sjunkit och kronan har stigit, det får man ju svenska fonder ändå, även om man inte ser det i procent. Innan vi lämnar guldet och silvret helt, det du nämnde, vi har en bild från Financial Times som också skriver om det här portfölj, att man gör om 60-40-portföljen till 60-20-20 då, ädelmetaller i. Det också så att centralbankerna nu äger mer guld än statspapper. Betyder det att toppen är nådd eller betyder det att trenden är stark och fortsätter? Jag skulle säga att nu guldpriset har ju gått väldigt, väldigt starkt. Även silver börjar ju faktiskt nu närma sig $50 för första gången sedan senaste piken 2011. Så att det är ganska intressant. Men jag tycker att det finns fortsatt uppsida, för man får också tänka på att de absolut största köpen av guld är fortfarande centralbanker. De är inte så priskänsliga. Det de gör är framförallt att hedga sin egen penningpolitik. Så att det är klart att vi kommer se en sättning eller en korrektion, och det skulle inte förvåna mig om guldet faller liksom $300. Frågan är liksom om det här sker under en kortare period på kanske en månad eller liksom under ett kvartal. Men jag tror att just nu så ser det fundamentalt väldigt, väldigt starkt ut. För att det är precis nu som man pratar om den här omallokeringen, så ska det flöda in liksom mer kapital in i guld, så stärker det caset också. Så ja, men jag tror att man kan hålla kvar sin position. Jag vill inte skala ner den riktigt än heller faktiskt. Ja, en fråga. Om du har en 60-40-portfölj som ska ersättas med 60-20-20, ersätter du den med 60-20 då och 20 till guld eller 20 till Danmark?
Ja, jag tar nog hellre Danmark än jag tar guld faktiskt. Ja. Vi kan väl titta på en bild på 3 danska dystergökar som du tyckte ändå vi skulle prata om idag. Varför? Nej, men jag tycker att det är kul att till skillnad från svenska börsen som ändå har tuffat på, så har ju danska börsen haft det otroligt tufft, mycket för att Novo Nordisk har havererat, och det har gjort många investerare på deppen, eller i deppen, och har gjort också att när danska bolag har kommit med besvikelser så har aktierna totalt kraschat. Och jag tycker man kan leta lite i Danmark. För då har vi både den svenska kronan som har stigit lite mot euron, inte lika mycket som mot dollarn såklart, men ändå. Och sen då får du många danska bolag som har blivit relativt billiga. Ja, men som trader handlar det ofta om att gå emot rörelser eller hitta överreaktioner. Jag tycker att danskarna kanske har blivit lite för deppiga, och ja, men för en gång skulle det dags för oss svenskar att våga köpa lite av... Att danskarna kommer ju ofta över Öresundsbron och fyndar här i Sverige. Men nu är det dags att vi går och fyndar deras aktier. Rockwool är ett riktigt bolag, tillverkar isolering till hus, känner vi till. Solar... Stålull kallas det för att det inte ska börja brinna. Ja, brandskydd också. Ja, just det. Kul. Solar, vad är det? Svenskt Cell? Ja, men det kan man säga. Bra sagt. Ungefär så. Också gått väldigt, väldigt dåligt på börsen med tanke på hur byggsektorn har gått och sektorer omkring det som har gått väldigt dåligt. Så har den aktien också underpresterat. Det är ju lite småspararfavorit, men den har varit småspararfavorit under en lång period, och nu är väl alla tröttna på den, både svenskar och danskar. Och det är kanske nu det är läge att börja plocka upp den. Jag har köpt ett gäng. Ja, ligger ju såklart back efter att ha fortsatt ner. Men jag tycker ändå att det börjar kännas som en lite av en bottenkänning. Men Tivoli, är det Tivoli i Köpenhamn? Ja, det är Tivoli i Köpenhamn. Är det berg- och dalbana på börsen också? Ja, det finns ju knappt någon berg- och dalbana på Tivoli i Köpenhamn, men det här är en väldigt fin tillgång, men har i princip gått ner hela vägen, eller sen pandemin. Du pratar mycket om pandemin där, men det är också att det inte riktigt återhämtat sig. Nu kommer över den här tillgången billigt. Den har varit otroligt högt värderat. Värderingen har börjat sjunka till rimliga nivåer. Det är någon typ av inflationsskydd. Folk kommer alltid gå på Tivoli. För mer tips. Jag tror att den här aktien kan börja hämta sig. Om man varit på Gröna Lund i sommar har man sett att det inte varit för lite folk där. Så övervikt, Tivoli, undervikt, guld som inflationsmått. Vi hade någon till konsumentvinstvarning, inte konsument utan det var skog. Vi hade Aston Martin och så var det något skogsbolag i... Mondi, heter det? Heter det så? Ja. Också på Londonbörsen. Och franska SEB, är att förväxla med svenska storbanken SEB, tillverkar Tefal, stekpannor bland annat. Och lite Elox Pro torkar som ner 20% på Parisbörsen. Så att nu fortsätter komma konsumentrelaterade vinstvarningar. Ja, men titta, Stora Enso var inne jättemycket. Ja, kartong går jättetufft. Många av de svenska bolagen har ju satsat lite för hårt på kartong. Billerud har gått katastrofalt dåligt. Elanders tänker man inte på, men också lite inom den sektorn gått väldigt dåligt. Och det känns ändå som när man näthandlar nu så har man ju gått ifrån den här hetsen på att man skulle få bruna kartonger hem till att man nästan får en sån här plastpåse, att man har kommit lite mer åt det hållet, för det är enklare, att det tar mindre utrymme, men det går att paketera hårdare och så vidare. Så att jag tror många av våra svenska bolag sitter lite fast med enorma kartongfabriksinvesteringar som det är inte lätt att veva tillbaka tiden och inte sälja kartong, utan vi får nog se under lång tid låga priser på kartong. Oj, det låter pessimistiskt för hela sektorn, känns det som då. Men om vi tillbaka till Danmark, det är fetmamedicin som ligger bakom Danmarks förfall, kan man kalla det lite för. Ja, vindkraften har varit tuff. Örestad och Vestas har inte rosat börsen heller. De har inte lika tydlig koppling till kakao och kaffe som jag tänkte försöka mig på nu. Vi har en graf som visar då dessa 2 plus då sojabönspriset. Sojabönsolja, ja. Ja, tack. Gått åt lite olika håll här. Kaffepriset skjuter i höjden, men kakaopriserna har ju kommit ner.
Exakt, och kakaopriserna... Förlåt att jag avbryter, men var det Ozempic som har kopplat till Danmark? Kakaopriserna? Det var en bra brygga där. Nej men precis, det finns ju fina ställen att köpa choklad på i Danmark. Och det Nej, men så den tjocka vita linjen här är vårt jordbruksvaruindex som innehåller de 9 mest handlade jordbruksvarorna. Men här har jag plockat ut de 3 kanske mest intressanta. Så, fast det är intressant att det är så platt på men det stora hela. Men det är för att i det här råvaruindexet så ligger det ju 6 stycken till där många har varit lite flät eller gått lite bättre. Vete har ju haft det ganska tungt också. Men min poäng här var att kakao gick ju initialt väldigt, väldigt bra. Och framförallt om man går tillbaka ytterligare 1 år. Jag sa att kakaopriset gått väldigt, väldigt kraftigt. Nu handlas det kring strax över 6 000. Så jag tror att vi kommer se en dipp ner till kanske 4 500. Så att jag är faktiskt kort kakao här och har varit det. Kaffepriset och kakaopriset är 2 stycken råvaror som normalt faktiskt korrelerar med varandra. Så jag tror att kaffe befinner sig ganska tidigt i den cykeln som vi har sett nu. Kakaopriset falla tillbaka från. Så att, du drack 2 koppar innan sändningen. Var det för att du ville ackumulera en dyr råvara? Nej, men jag är ju faktiskt kort kaffe nu. Så jag har precis svängt om från en lång position till en kort position. Jag tror att normalt sett kanske man tror att jag älskar alla råvaror hela tiden. Men jag handlar en del på kortsidan också. Så att jag har egentligen roterat lite ut. Vi ska komma in på lite energi också. För att jag pratar ju gärna och ofta om uran, och anledningen till att jag nämner energi innan vi har gått in på det är för att sojabönsolja är en jordbruksråvara som har ganska hög korrelation till just energipriser. Vi ska hinna med lite energi. Vi ska in på börsen via kakao, fetter och långsökta kopplingar. Aris Karlsson har ju gått rätt svagt. Ja, riktigt svagt. Jag tror att det kan vara ett spännande läge att plocka upp den aktien just för att de har haft det väldigt tufft på grund av... folk har tänkt lite fel, att det har gynnat Aris Karlsson att de har med höga kakaopriser. För då tar man Aris Karlssons produkter och ersätter dem med kakao. Men den här liksom... I en chokladkaka så finns det vissa regler på att hur mycket kakao det måste innehålla och så vidare. Och den är redan maxad sedan länge. Cloetta kan liksom inte plocka in mer av... Ploppa in. Precis, av Aris Karlssons produkter. Och det gör att när kakaopriset blir för dyrt och chokladkakorna blir för dyra så köps det mindre, och då drabbar det Aris Karlsson dåligt, som har haft tufft med liksom volymer sista tiden. Och om vi får då lite billigare kakaopriser så kan liksom konsumtionen öka, och det kan nog gynna Aris Karlsson som har gått väldigt, väldigt dåligt. Det här är liksom ett lite storbolag play, inte riktigt alltid där jag brukar befinna mig, men jag tycker ändå att det är intressant. Och det som har varit ett problem med kakao är ju att det odlas ett bälte över jorden, över ekvatorn. Det är bara där det växer, och det är liksom i princip sourcing. Det är inte som att det är vete, att det är högt pris på vete så ställer alla bönder om till att börja odla vete, och sen sjunker det priset på några månaders sikt. Utan det är bara det här ekvatornbältet man kan odla kakao på. Och när det blir dåligt så kan det bli dåligt flera år i rad. Så att det inte är garanti att det kommer bli billigare framöver. Men på något sätt brukar det ändå återgå till det normala, och det tror jag kommer gynna Aris Karlsson. Du får komma tillbaka till EFN råvaror sen. Ecuador, Afrika, visar vi kakao. Vill du flika in något kort där? Ja, det vill jag. För att jag har pratat lite med några på Elfenbenskusten, och de säger att skördarna nu är faktiskt riktigt, riktigt dåliga. Så att de blev lite nervösa när jag berättade om min kortposition. Men kortpositionen är mer grundad i liksom hur grafen ser ut rent tekniskt. Så att jag tror att man kan också vara ganska snabb på att få ställa om, men man brukar se det egentligen under första kvartalet. Ska vi gå vidare och prata lite om energin? Uran. Om vi hinner. En kort lite uran har man alltid tid. Ja.
mest oväntade någonsin kanske. Jag har halverat mina uranpositioner. De har gått väldigt, väldigt starkt. Och istället roterat in lite så att jag har dragit upp min naturgasexponering ganska kraftigt. Den handlar jag väldigt, väldigt kortsiktigt och både på lång- och kortsidan. Och uran är den som har gått bäst här då? Ja, men precis. Så det är egentligen 4 uranbolag. Så vi har Cameco, vi har NextGen, vi har Energy Fuels Inc. och sen har vi en till. Men det är väl egentligen... jag tror att det är Energy Fuels Inc. som har gått starkast nu den senaste tiden. Så att jag kände att nu är det faktiskt dags att skala ner de positionerna lite, halvera dem för att de har gått över 100% sen jag la dem i portföljen och sen så istället dra upp oljepositionen för det känns som att oljan har hittat en nivå här. Så jag tror att nedsidesrisken är relativt begränsad om man jämför dem med uran som det är en ganska volatil sektor. Ingenting har hänt egentligen i det långsiktiga caset, men det har gått lite för snabbt på uppsidan. Nu ska den få en riktigt bra övergång. Uran och radioaktivt avfall förvarar man djupt ner i grottsystem. I nämnda grottsystem finns också traders, eller hur? Det gör det. Källare vid Odenplan. Ja. Just det, ett gäng traders. Och innan det här alldeles för långa programmet tar slut så har jag bett Jan avslöja vad som är det hetaste snacket eller caset i tradinggrottan just nu. Ja, men det kan vara kul att följa i realtid här. Men grottan vid Odenplan är i princip väldigt hårt exponerade mot Hansa, alltså biotech Hansa. Ja, av olika anledningar. Jag kan berätta varför. Ja. Jan vet inte. Det är en väldigt spännande teknik för att få kroppen att inte stöta bort transplanterade njurar, vilket kroppen tenderar att göra annars. Man tog också in pengar häromdagen efter en färsk rapportframgång. Det finns en anledning att du jobbar där du jobbar. Och inte är kirurg. Nej, men det här är ett spännande case. De har ju gamla Caliditas vd René och gjort allting rätt. Gjort den här nyemissionen efter de har haft positiva nyheter. Aktien har gått upp från 30 till 40, tagit in 650 miljoner här på kring 39 kronors nivån. Och nu då ska man försöka bli godkänd i USA. Det som har varit ett problem med Hansa är att de har varit relativt misskötta under flera år och haft problem att bli godkända i Europa. För att i Europa måste man prata med varenda enskilt lands läkemedelsmyndighet och det är otroligt segt, otroligt dyrt och så får man relativt dåligt betalt med. Men nu har man en ny bra ledning. Ja, exakt. Hon har gjort allt rätt som sagt. Man går in på USA, där pratar man bara mot FDA. I slutet av 2026 kan det här bli godkänt och då skulle det här kunna bli en raketaktie. Det är i alla fall vad källarens biotech-specialister säger. Och jag har köpt ett gäng aktier där. Men alla andra i källaren har köpt jättemycket mer, så kraschar det så blir jag relativt rikare. Så jag är lite glad för det och går det bra är det också kul. Så att det ska bli kul att följa det här caset. Vilken fas är de i? Ja, men det, Från fas 1 till... Uppgångsfasen. Okej. Ja, nu räcker det. Nu räcker det. Vi får tacka för oss idag. Många goda skatt och många goda spaningar. Vi är tillbaka som vanligt 11:45 imorgon med ett helt nytt program. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.